Du kan definitivt köpa något. Har du marksmagel? Nej. Adapt! Mm. Det blir en AD interface, eller så här. Han har en bomb, akta. Akta för bomb. Ja, jag har inga items, så jag gör ingen damage. Jag ser ingen. Noll damage här. FF. FF. Ghost! Blomman! Blomman! Ja, flash. Vad fan? Det är förbi mig. Ja, det är freeway. Jag hade bara haft hela item alltså. Hallå? Det är förbi mig, hallå? Skjut dem. Nu! Man, han kommer vinna om vi inte får ut honom. Jag har ju inga jag ser det på. Upp med sig. 845 där. Eller guld har jag. Fan, det blir... Skit i starten, jag vet. Nej, hoppa över det. Jag ska se, vad är det den gör nu igen? Convert bonus attack damage to ability power gain. Ja, just det. Precis. Får nog fan kört, nej. Jag är lite beslutsångest här. Beslutning år. Är du fit team? Fast det är som väg. Men vad fan? Men vad fan? Nej, jag är okej. Åh dig. Nej, jag var nedtabbad. Nej! Oh! Oh shit! Cruelty! Nej, jag får köra, jag måste köra... fuck också. Nej. Ja, och där var det över. Rolla två gånger, hittade inte cruelty. GGVP. GGS. Egis. Egis. Hör du det? Trynda mer. Svärdet av Davine. Det koms. Åh nej. Jag fuckar upp. Det koms, det koms. Nej, jag är död. Åh, du fan rädda mig. Färmat. Men vad fan ska man låta mig vara? Oh.
Yes. Då måste du ha ju. Men Muramana gör ju så att... Jo, måste vara det. Kan jag flyga ut därifrån med det här itemet? Vad nära... Om du har jävla stuffat. Snabbt. Kan vi överleva? Ja. Gå in. Om jag hade fuckat ut mitt jävla fitt röd kort istället. Fan vad aggressiva, så vad fan, jag kan inte komma från dem ju. Hela AP-jork. Han har också... Vad fan han är? Escape! Apad! Vad fan är det? Åh nej. Jag måste bränna någon. Fan, han kommer ju bli bränd av Lux.
Vad fan dör han då? Måste ju bara få QA dem lite, vet. Ramus. Fyfan. Kommer han hit eller? Nej. Han skiter ju. Han ligger efter dig, vet du. Det är bara rätt in innan han sett ut svamp. Jag är perma dragen. Jag måste bara... Mitt blåkontor är allvarligt talat. Fan, vad är det, trash? Bitch. Ja, jag gjorde den där, men skulle den kring fan alltså. Det var ganska gött. Men Blade Ruin King är ju fucking värdelöst alltså. Jag tror jag ska finisha med Gunblade och sen Trinity Force. Jag tror faktiskt det är en ganska vissa bit. It's time to get cruelty, men det var det inte. Jag fick skrot istället. Extremistskrot. Hade kunnat reda gamet, men inte det. Oh!
döende. Ja, döende bara. Die. Vad är jag så stor? Varför glöder York? Det var sjukt. Fan, de är strong alltså. Naut och Sylas. Gunblade ger ju hur mycket jävla damage med. Ja, 700 AP. Utan AP. Du ska bara få stå och veva också. Inte så lätt. Nej, det är ju det. 2000 damage krittade jag, vänta, va? Du? 2000 damage, hur fan gör det? På ett rött kort. Vi får bränna in på den andra jäveln och se vad som händer. Han ska ghosta på dig, vet du. Kill him off! Nej, jag dör. Uppäten mina grubbor, jag måste få upp min ulti igen på dem här. Jag blir uppäten alltså. Fucking grubbor då. Ja, det är vidren som lever. Det är fucking vidränk. Det är nog inget cruelty ens. Fan, kan man köpa mot dem där? Behöver cruelty ens, alltså, det är... Ja, det är ganska bra. När får vi guld då? Minus 45 HP. Augment selection. Kommer inte ha råd med det. Kommer inte höra om det, vad ska vi köpa istället? Jag tror en... Nej, jag kan inte matcha att han har... hyfsad map. Hyfsad map med någon alltså. Han tänker sno. Kom igen! Och får glida! Hej då! Jag var så stund där det, alltså jag, fy fan vad de vaknade mig. Goldrinker, nu tänker jag inte dö. Och det är vi möter dem igen. Det är bara de kvar. Shit. Vi kanske får en bättre map dock. Fan, 900 AP alltså. Thank you.
kanske kan one-tappa honom, du vet. Jag vet inte om min W klassar som en spell. Det är det andra om. Nej. Du skulle mitt in i smör. Alltså, vad fan? Åh, hade vi bara haft en jävla bomb där så jag såg att han var i fuskjäveln när jag kom dit. Ja, det var ju GG. Jag skulle bara one-tappa honom. Krippte jag med mitt blåfot så jag vet inte det där. Han dör. Jag vantar på honom. Jag måste köra blåkort, vet du. Det gör damage. Tukad. Nej, det gör jag. Löp. Jag måste ha min ulti tillbaks. Överlev. Nej, han ska vara uppe. Verdicken är här uppe. Jag tycker. Överlev. Det är lugnt. Ja, 2700 meter! Vilken jävla krist! Guldet kom. Stressigt! Jag måste ställa Flesh Eater för den är fan inte bra alltså. Jag vet inte om det här är värt, men... Don't knuv. If wurf. Har du någon healing reduction? De är även healing, de healer som fan. Men alltså jag bara får lägga min jävla W i min blåkort så kan jag bara släppa honom. Men han kommer aldrig tillåta oss det. Åh, oh, vänta, jag jävlar vad damage jag gör. Över det var bara. Åh, där är det över. Nice. Stå inte där längre. Kommer han på det där över? Han kan gå för rösen. Vad dryga. Åh nej, du blir trött. Det är lugnt. Jag kan inte överleva det här, jag har ingen där. Jo, det är lugnt. Blir du träffad av någon så är det över oss. Jag är snart uppe. Okej, nice. Jag trodde det var över direkt när du blev träffad av den där en. Då trodde det var över. Fy fan. Ja men... Vilken jävla rage. Han har ju